Jakob Tonander, välkommen till Sirius. Hur är känslan just nu? Tack så mycket. Känslan är väldigt bra. Jag är väldigt glad över att ha allting på plats att vara här. Vad var det som lockade med Sirius? Man har ju följt klubben lite från sidan så här under de senaste åren och sett att det finns en positiv utveckling. Och jag tror att jag kan komma hit och bidra till den utvecklingen fortsatt. Hur ser planen ut framåt? Ja, nu i närtid så ska jag först hem och fira jul med familjen nere i Skåne och sen och ligga på med träningen så man är i bra form den 11 januari när vi drar igång igen. Härligt, tack så mycket! Tack!